P4, temperaturen ute en sommardag är 50 grader Celsius, där T är tiden i timmar räknat från klockan 8. Tolka vad F av 2 betyder, är lika med 10 betyder. Okej, vi ska ha. F av 2 är lika med 10. Vad det betyder? Ja, klockan 10. Klockan 8 ju. Så klockan 10, eller efter 2 timmar, klockan 10, då har vi temperaturen 10 grader Celsius. B däremot, F' av 2 är lika med 1. Det betyder att klockan 10 så ökar temperaturen 1 grad per timme. 1 grad Celsius per timme. Det betyder det.